Vi befinner oss på sjögången här på Årholmen i Karlstad. Och idag ska vi ha lite miljöaspekt på det här samtalet. Varför det? Ja, jag tycker det är roligt att ni fångar upp den här tråden, för att det här är ju ett arbete som vi långsiktigt har jobbat med i KBAB. Det är ju inte liksom första miljösatsningen vi gör i företaget, utan vi försöker åstadkomma hållbart boende överhuvudtaget. Vi är långsiktiga fastighetsägare och då blir miljöfrågorna en väldigt naturlig del av det. Ja, ofta är det ju så att miljösatsningar och ekonomi går hand i hand. Och så har vi sett det mycket när vi har sparat på vatten och sänkt energiförbrukning och så vidare. Att de åtgärder vi har gjort för att åstadkomma detta har varit snabba payoff-tider på. Vi har snabbt fått tillbaka ekonomin samtidigt som vi tar liksom det här lite större ansvaret då. Och naturligt har ju då blivit att när vi bygger nytt, att vi försöker bygga in på något sätt all den erfarenhet och kunskap vi har av miljömässigt riktigt byggande. Och det är sjögången som sagt var kronan på verket. Det här är KBABs och också Skanskas mest miljövänliga hus man har byggt. Mm, ja, det stämmer. Det är ett av Skanskas miljövänligaste byggnader. Och vi bygger även plusvärmehus, gör vi. Men en förutsättning till att komma så här långt är att kunden är beredd på att gå så här långt i de här frågorna också. För kunder som ligger i framkant. Och det är KBAB väldigt bra samarbetspartner på. Och ni håller på med någon certifiering, vad jag har förstått? Ja, en LEED-certifiering, en internationellt miljöcertifiering, en miljömärkning som byggbranschen har. Bra för miljön, är det bra för hyresgästerna också så att säga? Absolut. Det hyresgästerna kan se, det är ju bland annat de här djupa fönsternischerna, för att vi har välisolerade byggnader. De har snårsporande kranar och vi kan se i trapphusen så har vi ett konstant ljusflöde på 10%, vilket bidrar både till en låg energianvändning och en trygg trapphusmiljö för de boende. Ni har jobbat med något som kallas för partneringssamarbete. Vad innebär det? Trapphusbelysningen är ju en effekt av partneringssamarbetet, där alla sätter sig runt samma bord och alla kreativa idéer och allas hjärnor får komma fram på bästa möjliga sätt. Och det driver ju naturligtvis miljö- och energifrågorna ytterligare ett steg i rätt riktning. Ni kommer från bobutiken och jag kan tänka mig att ni får ganska mycket olika frågor när folk är i olika stadier av att skaffa en lägenhet. Just i början då när de ska boka sig så vill de ju reda på först och främst vad det är för storlekar på lägenheter. Och sen vad priset är. Och utsikten framför allt ifrån balkongen eller balkongerna. Får alla utsikt över vattnet här? Ja, faktiskt så får de det. När man väl kommer hit på visning och går i området, vad är det för reaktioner folk får? Ja, de tycker ju att det är ju jättefantastiskt att ha så nära vattnet. Och att det är tyst och väldigt rofyllt fast man bor så nära stan. Ja, hur ser det ut med det här med uthyrning i hus 2 här nu? Jo, tack. Det ser bra ut. Och vi kommer ju att gå igång här nu då, de närmaste dagarna med uthyrning av hus 2, där vi börjar med trapphus A, det vill säga Årholmsgatan 1 då. Och de kommer ut, och ja, de ska ligga ute nu. Om man tittar på uthyrningsläget rent generellt över hela området, hur är trycket? Ja, det har varit ganska bra tryck. Vi har i princip, vad ska vi säga, ungefär 90% uthyrt, och de lägenheter som är kvar, de ligger i förlopp där vi har alltså kunder som är intresserade. Ja, ni har också visningslägenhet här på gång i dagarna. Ja, stämmer bra. En 4 i hus 5. Som vi har inrett tillsammans med EM då. Mm. Så vi startar den 12 november. Har vi öppet hus mellan 11 och 3. Och den 26 november har vi också en visning. Och nu har ju som sagt kvarteret här börjat växa upp. Och vad får man för känsla när man kommer hit? Ja, det är ju så att det är rätt många lägenheter på liten yta, men med de valen vi har gjort och på det sätt vi har format det här så upplever man inte att det är trångt. Det är luftigt, det kommer att finnas utsikter, alla kommer att ha en fantastisk utsikt över vattnet här och Årholmsviken. Och jag tror också att lösningen här med närheten till sina bilar och möjligheten att parkera, ha bilen inom synavstånd och så vidare, är kvaliteter som man kommer att uppskatta. Det blir ett väldigt grönt område.
ja, på de ytor som vi har så att säga tillgå, så försöker vi ta vara dem på olika sätt, och självklart kommer vi att ha både grönska och blommor och kanske lite annat. Vi ska försöka få det att påminna lite grann om strandängar och den typen av karaktär på växter. I dagens program så har vi bett oss till Arvika och till sim- och sporthallen där det är en hel del saker på gång, vad jag förstår. Jajamän, ska jag bygga ut simhallen här med rehabbassäng, leklandskap och lite bubbelpooler och en ny stor rutschkana. Vad betyder det här för er som verksamhet att få den här nya delen? Och verksamheten kommer ju att öka. Dels på, vi har ju vattengympa, bebisim, simundervisning, vi även samarbetar med friskvården idag då, som kan öka sin vattengympa och rehabträning i den bassängen. Sen finns det andra möjligheter att gå vidare med handikapp och assistenter som vill gärna hyra in sig i rehabdelen då. Det låter som ett lyft för verksamheten. Ja, absolut. Ett riktigt stort lyft för verksamheten. Absolut. Vad är det som pågår just för tillfället här nu på utsidan? Ja, nu har det börjat sprängt, så det är lite spännande här nu på dagarna. Så det skakar väl lite grann varje gång det smäller där ute. Men de är riktigt duktiga med att göra så det. Det hoppas det inte blir något problem. Och det är ju lite krånglig mark att bygga i. Det är mycket berg. Ja, det är nästan bara berg. Så det ska vara ner en 8 meter på det djupaste stället. Så de har lite att pyssla med de pojkarna. Hur mycket planering ligger det bakom en sån här grej? Vi tog väl en liten del till ett jätteprojekt som vi ritade här 2007. Och då tog vi väl de viktigaste delarna, det med rehabbassäng, handikapp, omklädningsrum och leklandskap som vi har dåligt med nu då. Äventyrsdel, blir det någon rutschkana då, eller hur kommer det se ut? Ja, det kommer att bli en ny rutschkana från femmans hopptorn, 5 meters hopptorn, ut genom väggar på ungefär 50 meter. Så det blir då ett lyft för våra ungdomar. När kan man åka i den här rutschkanan för första gången? Ja, det tror jag vi kan göra nästa höst någon gång där. Hoppas vi kan öppna före november eller nästa höst då. Så att det är duktiga grejer som jobbar med det. Det hoppas vi. Sen har vi ett leklandskap då för de minsta. 0-7 år med lite skulpturer och vattenkanoner och piratskepp och grejer som är på gång. Det blir skönt. Ja, vi fortsätter inom det här med lek och barn och att röra på sig. Och vart exakt är vi nu? Vi är i Stadsparken i Arvika. Och här har det också hänt en del förändringar de senaste månaderna. Ja, precis. Vi fick ju pengar för att bygga en ny aktivitetspark i Stadsparken. Och på så sätt komplettera den fina Stadsparken vi har. Vilken typ av lekpark är det här? Vi har tänkt så här att det ska vara en aktivitetspark för alla. Dels så har vi småbarnen med en stor sandlåda här nere. Och sen så har vi 2-5-åringarna som är lite längre ner här i parken. Och sen så är det för de äldre barnen här uppe. Och sen har vi även tänkt lite grann för pensionärer. Eller lite äldre då som behöver träna rörelse och så. De är i nedre delen av parken. Så det ska vara någonting för alla. Ett helhetstänk så att säga. Ett helhetstänk, ja. Precis. Först så ville vi göra något annat än den lilla A4-platsen vi hade, och då tänkte vi att det är viktigt att vi samlar oss så vi har en mötesplats. Och då gjorde vi en cirkel, en manegen som vi kallar den, och runt den har vi olika aktivitetsrum för olika åldrar. Och genom manegen och till manegen så går det ett antal stråk som är de befintliga stråken man går på och som är väldigt när kopplat till Stadsparken överhuvudtaget. Det är viktigt att detta är en del av Stadsparken, ingen egen sak. Så det var viktigt att vi hade ett tydligt runt rum som är manegen där olika saker kan hända. Och med scenen, med gungor, med fågeltornet som vi har kallat lite olika namn då också, som Floras kuller och Stora stranden och så, för att man ska förstå att det är olika upplevelser. Och runt hela, genom alla rummen går det en liten stig, en liten serpentinväg, röda tråden runt hela som man också kan ha som man kan gå på upptäcktsfärd. Om man är 4 år så är det ganska mycket att gå på upptäcktsfärd i parken som det är då idag. Och det är många roliga annorlunda former på området. Ja, eller vi har tagit upp en del former som finns redan idag också. Runda formerna finns redan, så vi har försökt att vill att liksom formgivningen i aktivitetsparken ska
prata med den formgivningen som finns idag också i stadsparken. Men också gör det så att man inte kan se allting på en gång, utan det blir lite som att gå på upptäcktsfärd. Att även vi som inte är så unga längre, vi kan också leka. Det är också väldigt viktigt på olika sätt. Eftersom det har varit en kall vinter så hade vi ju rätt så mycket kärle i marken. Så vi kunde inte starta förrän 15 april ungefär startade vi. Och då hade vi ju i stort sett 2 månader på oss då. Och då hade vi inte handlat upp så mycket heller då. Men efter en del övertid och så där så klarade vi av den tiden. Så att den 18 juni hade vi trots allt invigningsfest, jag kan säga, och även här då. Det låter som det har varit ett roligt, kreativt jobb. Det har varit vansinnigt roligt att göra det, och vi är väldigt lyckliga som har fått lov att leka med detta, leka fram det här projektet kan man säga. Och vi hoppas på att vi får vara lov att med och leka i parken så småningom också. Att vi har många roliga år framför oss med roliga aktiviteter i parken. Det har varit väldigt roligt, och just att vi har jobbat 3 lag så har vi ju kunnat kombinera våra kunskaper en hel del. Jag tyckte det var väldigt personligt roligt också att kunna driva framåt liksom och... Ja, se till att det blir en bra plats eftersom vi trodde på idén allihop. Hur viktig är parken? Parken är jätteviktig. Det är jättemycket folk som kommer ut här så fort det är fint väder. Eller de vill bara komma ut och njuta lite grann, så finns parken. Och vi är väldigt, väldigt kända för att vi har så fina blommor här. Vi har mycket fina sommarblommor och så. Men nu är det även den här aktivitetsparken då. Och vi fick ju även tillskott med en scen här i parken. Och det har varit jättemycket evenemang och så. Så det har verkligen samlat Arvika-folket. Nu befinner vi oss på Bryggudden här i Karlstad, och nu har det börjat hända en hel del här ute, hör jag. Ja, det har vi börjat påla. Vi börjar i måndags, så nu smäller det med jämna mellanrum. Mm. Och det kommer bli ganska häftigt bygge det här. Det är klart att det är ett häftigt bygge. Det är ju Karlstads högsta bostadshus. Så att på 21 våningar, så det kommer att bli riktigt, riktigt häftigt. När börjar man få riktigt häftig utsikt bland de här våningarna? När du kommer upp på våning 10... Där, då hamnar du högt. Och sen är det ju upp till 20 våningar. Så att det, visst, det är många våningar med häftig utsikt. Men även lägenheterna längst ner får ju häftig utsikt eftersom det är vatten åt alla håll. Och det här är en form av bygge som inte... Ja, det finns inte i Karlstad. Nej, det finns det inte. Det är ju något helt nytt, ett så högt hus som vi har här. Så att det blir ju ett litet landmärke här i stan. Om vi tittar lite grann på grundstandarden på de olika lägenheterna, hur ser det ut? Hur ser det ut? Om man ser här bakom mig så har vi ju både köket och badrummet. Köket är ju ett modernt kök med vita luckor, vita bänkskivor. Det är underlimmade vask, kyl och frys kan man ju välja, vitt eller rostfritt. Det är ju ett helkaklat badrum. Bakom mig är det spegel och handfat, det kommer vara kommod med. Vi har duschväggar. Så man kan välja lite olika varianter. Du har även en toalettstol som är vägghängd. Lite modernare stuk på. Smidigt när man ska städa. Det är smidigt när man ska städa. Tittar man i övrigt så är det ju parkett i hela lägenheten förutom i hallen där det ligger en kalksten. Det är målade väggar i hela lägenheten i övrigt då. Och nu är försäljningen i full gång. Hur känns det? Men det känns bra. Det går sakta men säkert framåt. Vi har ju, som tiderna ser ut nu, så är det ju lite turbulent på marknaden. Men vi har ju ett fortsatt intresse och vi säljer sakta men säkert någon lägenhet nu och då. Så det gäller att vara med om man vill få de här guldkornen? Självklart. Det är ju de som går först. Så att det är klart man ska vara med. Om man vill ha mer information om Bryggudden, vart kan man kolla? Antingen så går man ju in på vår hemsida bryggudden.com eller så kommer man ner till vårt showroom här i Innerhamn på Löbergskajen. Där är jag ju varje eftermiddag. Eller också går man in på Svensk Fastighetsförmedlingskontor på Drottninggatan.